Hej! Här kommer ännu en video som handlar om Student Matrix och hur du hanterar bedömningsmatriser genom Google Drive på ett fiffigt vis. Vi såg i förra videon hur man kan jobba med kalkylblad, så här, eller vad heter det, matriser man kopierar in i sitt masterdokument och gör massa uppdateringar. Så att till exempel här har vi elev-Johan, så att man kan göra uppdateringar till elev-Johans matris och andra elevers matriser på en gång. Ganska ja, det är det som är huvudpoängen med att man ska kunna hantera det. Men när man har gjort det så vill man förmodligen också summera lite grann och kolla hur ligger eleverna till på olika moment. Till exempel så kanske jag är intresserad av att veta hur många elever har egentligen klarat av den här grejen. Har visat att de kan hantera enkla problem med viss säkerhet och sånt där. Då kan jag göra så här. Att jag markerar där ute, då måste jag ha den här mallmatrisen inkopierad i mitt masterdokument. Och igen, du kan göra det genom menyn här och sen copy template sheet to master sheet. På det där viset. Och du kan ha flera sådana om du skulle vilja det. Det här tar jag och sen så säger jag count cell status. Där. Klick. Då börjar den här rota igenom, gå igenom alla elevers matriser. Och här sen, intressant, i elevlistan här så står det OK count 3. Nu visar det sig då att den här sammanfogade cellen, är räknas som 3 stycken tydligen. Upp i dig, vad händer där då? Om sånt här händer dig så ta och ladda om sidan så kommer saker lösa sig. Så. Klick. Kan vi se här. Alla elever utom Cedric här har grönt på den rutan. Och så kan vi få review och unlocked. Unlocked betyder att det är rött. Det är upplåst. De har haft chans att visa, man inte visat att de kan. På det här viset. Man kan också göra samma sak med, får se, nu ska vi se. Kan man markera flera saker på en gång? De här 6 rutorna, jag klickar och drar på det där viset, markerar flera. Så kan jag göra samma sak här. Count cell status. Klick. Då sker det uppdateringar här nu. Kanske redan är klart. Ja. Där, så blir det. Kan vi se, en okej, en review och 2 röda. 4 röda, 4 röda, 4 röda. 2 gröna, 2 gula. Du förstår. På det viset kan man få då en lite snabb koll på vad eleverna har visat att de kan eller inte. Så kan man se då, innan så såg vi att Cedric verkar ha problem med uppgifter, med linjära funktioner eller vad det nu kan vara för någonting. Kan man kolla in hans matris speciellt och se hur det ser ut. Här är hans självbedömning. Här är betygsunderlaget och det är rött överallt. Det kan man ju liksom börja fundera på. Hur ska jag jobba för att Cedric ska komma vidare med sitt lärande? Ja, det är det. Du kan summera resultat genom Student Matrix. Vi ses i nästa video. Då ska vi se hur man kan mejla till eleverna och få ge dem länkar och lite sammanställningar och grejer. Vi ses där. Hej då!